Nils Fjällkegård heter alltså jag, jobbar på Ellegitimationsnämnden nu sedan 3 veckor tillbaka, så att jag är riktigt varm i kläderna nu. Kan alla frågor som ett rinnande vatten. Nej, skämt åsido, det här är ett stort och komplext område och jag har all djupaste respekt för det, samtidigt som jag tycker det är fantastiskt roligt att få en chans att jobba med de här frågorna. Jag är jurist, så att det är det första stora utropstecknet här. Jag är inte tekniker. Däremot så har vi ju redan fått konstaterat här att det är inte tekniken som är problemet, utan det är just juridiken som är problemet. Så att det kanske finns ett syfte i att jag står här ändå idag. Jag kommer tidigare från Kammarkollegiet. Där har jobbat med upphandlingsfrågor, EU-upphandling på en mer strategisk nivå. Sen tidigare har jag erfarenhet av att driva eget inom e-handel också. Så att jag har ett ben i juridiken, ett ben i tekniken och identifierar mig inte riktigt med någon av sidorna helt enkelt. Om det är någon som tror att jag ska stå här och göra stora utläggningar om vad svensk e-legitimation är eller vad utredningen presenterade för någonting, så gör jag er gruvligt besvikna. Det kommer jag inte göra, utan min tanke är att lägga upp det här ungefär på det sättet. Vad har hänt de här senaste 8-9 månaderna nu när e-legitimationsnämnden har funnits på plats? Först tänkte jag gå igenom lite vad e-legitimationsnämnden är för någonting. Kan man behöva veta. Tänkte prata lite om vad som har hänt de här månaderna, lite kring vad vi gör just nu. Och sen så har jag även äran att ha med mig Stefan Santesson här, som kommer göra en live-demo av Testbed ID 2.0. Och det lämnar jag till dig att presentera lite senare här. Så lite kort först då, vad är e-legitimationsnämnden? Ja, det är en nämndmyndighet. Och om man nu ska se någon större skillnad mellan en nämndmyndighet och en annan myndighet, så kan man säga att istället för en generaldirektör så har vi 6 generaldirektörer. Ja, precis, var någon som skrattade till där borta. Ja. Nej, men det finns alltså det fungerar som vilken annan myndighet egentligen som helst. Det är en egen instruktion, men besluten fattas genom en nämnd som har tillsatts av regeringen. Och i den här nämnden sitter för tillfället den leds av Stig Jönsson, som tidigare var generaldirektör på Lantmäteriet. Som också har haft en ledande roll i den här utredningen som har lett fram till förslaget till infrastruktur för svensk e-legitimation. Utöver det sitter även Annika Bränström från Bolagsverket är med. Gunilla Glasare från SKL sitter med. Göran Gräslund, generaldirektör på Datainspektionen, sitter med i den här nämnden. Kerstin av Jocknick som är vd på Bankföreningen är med. Samt även Pia Johansson som sitter som lagman nere i Blekinge. Och det här är då den skara människor som för e-legitimationen framåt helt enkelt och fattar alla viktiga beslut som den här nämnden har att förhålla sig till. Jag kan också lägga till att de här ledamöterna sitter där som personer. De sitter inte där primärt som representanter för sina respektive organisationer, utan de sitter där i egenskap av sina personer och att de som personer har en djup insikt i det här området. Vi har Skatteverket som värdmyndighet och det innebär att Skatteverket servar med administrativa och praktiska aspekter av vårt arbete helt enkelt. De tillhandahåller lokaler och liknande. Men som sagt, inte Skatteverket har inget påverkande på besluten som nämnden fattar liknande, utan en helt fristående myndighet på det sättet. Uppgiften i vår instruktion är att stödja och samordna elektronisk identifiering och signering i den offentliga förvaltningens e-tjänster. Och det låter ju ganska fluffigt kanske. Och så tolkar vi väl det också. Och vi tolkar det som att vi har fått ett brett uppdrag och ett ganska brett mandat att titta vidare på de här frågorna. Och att försöka jobba för att just stödja och samordna så här införandet av identifiering och signering i offentliga förvaltningens e-tjänster. Någonting jag tycker är viktigt att poängtera här också är att vi har givetvis vår utgångspunkt i utredningen, alltså den utredning som presenterades här i årsskiftet ungefär. Men samtidigt vill jag poängtera att vi är fristående från utredningen. Vi är inte en förlängning av utredningen, utan vi är en egen myndighet så att säga. Men till dess att regeringen säger någonting annat så tar vi givetvis vår huvudsakliga utgångspunkt i vad utredningen har föreslagit. Så vad har hänt hittills? För det första kan man säga då att kansliet har inrättats. Ett kansli har inrättats som stöd för den här myndigheten. Och där sitter Eva Ekenberg som chef för det här kansliet. Hon kunde tyvärr inte vara här idag, för att det råkar vara så att nämnden faktiskt har sammanträde idag.
Och där har då pågått en del andra rekryteringar också. Bland annat har det rekryterats en assistent, en sekreterare, en assistent till kansliet. Och så har även jag kommit in. Och det pågår även ytterligare rekryteringar. Och det är en uppstartsträcka givetvis att starta en ny myndighet. Så att det tar lite tid innan man får rullning på det hela verksamheten. Men nu börjar vi komma igång och vi börjar som sagt känna oss varma i kläderna. Utredningens förslag, jag är helt övertygad om att de flesta av er har läst, eller i alla fall skummat utredningen om inte annat, och känner ganska, det finns många här som är betydligt bättre på att förklara innehållet i den utredningen vad jag är. Vad som har hänt under våren här är att utredningen har gått på remiss, en ganska stor remiss, och det har kommit in väldigt många remissvar får man lov att säga. Och jag tänker inte redogöra för dem i detalj, men man kan väl säga så mycket som att det skiljer sig ganska mycket mellan olika myndigheter, olika leverantörer, olika utfärdare och organisationer och så vidare. Så att vissa har invändningar på mer principiell karaktär, att vi kanske inte ens bör gå mot en sån här federeringslösning för offentlig sektor. Vissa har invändningar mer på detaljnivå kring exempelvis affärsmodell, att den inte håller, att vi behöver göra det på något annat sätt för att skapa incitament. Problem med den här centrala signeringstjänsten som föreslås, att den inte går att genomföra på ett tillräckligt säkert sätt. Vissa har invändningar mot det här valfritt systemet som man planerar att inrätta, att det är inte hållbart, att det inte går att lösa på det sättet. Så att det finns en blandad skara, och det finns sådana som är positiva och sådana som är mer negativa. Och där kan man väl säga att vi för en dialog med flera av dem som har tyckt till i de här remissen och försöker fördjupa oss i vilka synpunkter de har haft på utredningen och försöker få en bild av hur vi kan lösa det utifrån deras perspektiv. Så därför har vi en väldigt bred dialog med olika intressenter. Tidsplanen är också någonting som är viktigt att kanske säga ett par ord om. Ursprungligen eller i utredning så är det sagt att den här nya infrastrukturen för svensk e-legitimation skulle finnas på plats redan halvårsskiftet 2012. Alltså 1 juli 2012. Och anledningen till det här är primärt att det finns ett behov utifrån de ramavtal som tidigare funnits för offentlig sektor, som finns nu för offentlig sektor i det 2008 som Kammarkollegiet har tecknat och som offentliga myndigheter och kommuner kan använda sig av, att de löper ut då i halvårsskiftet 2012, vilket gör det problematiskt för offentlig sektor att avropa den här typen av tjänster. Så då var tanken att den här infrastrukturen skulle finnas på plats redan där halvårsskiftet. Nu har man tillsammans med Näringsdepartementet och nämnden fattat beslutet att det är bättre att skynda långsamt, vilket också påpekades av flera remissinstanser. Istället för att jäkta iväg här så försöker vi ta ett steg tillbaka och titta om det är några bitar vi behöver utreda lite ytterligare innan vi går vidare med den här infrastrukturen. Och därmed har man skjutit på införandet ett år. Så att det är ett beslut som har fattats att istället för halvårsskiftet 2012 så är det nu alltså halvårsskiftet 2013 som är den utgångspunkten för när det här ska vara infört. Och det här leder ju också då till att man får en viss övergångsproblematik eventuellt då kring hur ska vi lösa det här för de myndigheter som behöver avropa EID-tjänster mellan halvårsskiftet 2012 och halvårsskiftet 2013. Och det är någonting vi tittar vidare på också, hur vi kan lösa det rent praktiskt. Jag tar privat och offentlig infrastruktur alldeles strax, men jag tar stork bara något ord om det också först här. Det finns personer här inne som är betydligt bättre på stork än vad jag är. Jag tittar på Arvid här borta som har varit deltagare från vår sida i det projektet. Men det har vi jobbat på under de senaste 8-9 månaderna också i slutfasen av stork 1-projektet så att säga. Och där finns det väl fortfarande några frågetecken kring hur vi ska göra med den här PEPS-noden som har tagits fram inom startprojektet som Skatteverket nu förvaltar 50-årsskiftet. Men där eventuellt då elektronationsnämnden går in och tar över det efter. Men det är också någonting som vi har jobbat med från nämndens sida. Och slutligen kan jag säga någonting kort här om privat och offentlig infrastruktur också. Det är en fråga som har dykt upp här. Vikten av att det inte blir särlösningar för offentlig sektor och för privat sektor, att det inte utvecklas parallella infrastrukturer, utan att vi på ett tidigt stadie försöker få ihop det och ensa det till att vi har en infrastruktur för det här i Sverige. Så att där har nämnden också fattat ett inriktningsbeslut om att vi ska försöka verka för att det ska finnas en gemensam infrastruktur för svensk e-legitimation, att den ska kunna användas både för privat och offentlig sektor.
Kan visa en liten kort bild på hur det är tänkt att fungera. Tanken är då att i största möjliga mån försöka bryta loss det som vi kallar infrastrukturen, den stora bruna klossen här nere, och frigöra den för de faktiska federationerna. Så att infrastrukturen för svensk legitimation skulle i så fall innehålla själva regelverket för hur, alltså reglerna för hur man ansluter sig till infrastrukturen och vilka regler som ska gälla för de som är anslutna till infrastrukturen. Det ska finnas utfärda register, eventuellt en anvisningstjänst som man kan lägga ner den här infrastrukturen, testfunktioner. Och här skulle då nämnden fungera som ägare av infrastrukturen. Alltså en roll som är fristående från den roll man har för offentlig sektor. Den här fungerar man alltså som ägare för infrastrukturen. Och sen så ser ni även här uppe i bilden ovanför att tanken är då att olika federationer kan fungera sida vid sida, så att säga. Där nämnden går in och är part i den federationslösning som ska fungera för offentlig sektor. Att man är federationsoperatör i den offentliga federationen som etableras genom det här valfrihetssystemet då som är tänkt att inrätta. Men där det kan finnas en eller flera federationsoperatörer i den här privata sektorn också då, som kan fungera på liknande sätt utifrån samma regelverk och samma infrastruktur. Så att det här är själva utgångspunkten som nämnden jobbar vidare med och försöker utreda vidare helt enkelt. Och prata med de olika intressenter som vi behöver föra en dialog med för att ta oss vidare i den här och bena ut alla eventuella frågetecken som finns kvar här för att kunna få en gemensam infrastruktur för både offentlig och privat sektor. Vad gör vi just nu då? Lite kort om det. Central signering är en fråga som nämnden har beslutat som prioriterad att vi tittar vidare på. Och där kom det en hel del invändningar i remissvaren kring att det här inte var förenligt med gällande signaturlagstiftning och persondatalagstiftning. Här kan man säga att det fanns två stycken förslag eller två stycken alternativa lösningar för central signering i utredningen. Den ena där det var där själva dokumenten, även dokumenten skickades vidare till den här centrala signeringstjänsten och en där dokumenten hela tiden stannade hos e-tjänsten men när man bara skickade med så en hashsumma som representerar det här dokumentet. Jag kan säga så att det första alternativet där tittar vi inte vidare på alls just nu. Utan det alternativ som vi har gått vidare med det är det alternativet där dokumenten så att säga hela tiden stannar hos e-tjänsten. Vad vi gjort är att vi har gjort en rättsutredning, en mindre rättsutredning och försökt ta ställning till om det finns några juridiska hinder för att införa den här typen av central signeringstjänst. Vi är väl försiktigt positiva efter den rättsutredningen och säger att vi tycker väl ändå att den här lagstiftningen är teknikneutral och att så länge vi kan säkerställa tillräckligt hög säkerhet i den här tekniska lösningen som vi väljer så borde det vara möjligt och förenligt med existerande med nuvarande lagstiftning. Men där jobbar vi vidare och för en dialog med bland annat Datainspektionen som är en väldigt viktig part i de här frågorna. Men även FMV, Post- och telestyrelsen. Vad gäller affärsmodellen så tar jag några punkter på det här om en liten stund också. Jag kan hoppa vidare till regelverket och där kan jag bara säga så mycket att vi jobbade väldigt hårt på regelverket och intensivt under våren med att ta fram alla olika delar av det regelverket som behövdes. Men det var ju med utgångspunkten att vi skulle lansera det här redan vid halvårsskiftet 2012. Nu har vi bromsat ner det arbetet lite och försökt titta på lite andra komponenter innan jag går vidare. Men där finns det en hel del arbete gjort redan kring just regelverket. Och det fanns ju redan med stora delar av det i den utredning som ni har läst också. Olika tillitsnivåer är också en sån här fråga som vi har funnit ett behov av att titta och försöka djupdyka i lite mer. Vi hörde från Apoteket Service här att man kanske eventuellt såg ett behov av att nyansera den här tillitsnivån 3, att det behövdes en 3A, B, C exempelvis. Det kan också vara så jag kan säga först och främst att utredningsförslag var ju att svensk e-legitimation skulle vara tillitsnivå 3. Men att här kan man också frågasätta då om det finns kanske ett behov av att svensk e-legitimation även kan innehålla tillitsnivå 2 och så vidare. Så att här finns det ett behov av att titta vidare på de här frågorna. Så att det är en prioriterad fråga för nämnden också. Tjänst e-legitimation har vi varit inne på också.
Det är också någonting som vi jobbar vidare med, att någonting som har kommit flera synpunkter på i remissvaren, att det var dåligt belyst i utredningen just det här med hur tjänstelegitimationer ska funka. Så det är någonting vi arbetar vidare med också och försöka se hur vi pusslar in det här i den infrastrukturen som vi föreslår. Och hur det funkar med de här privata och offentliga federationerna som i så fall skulle etableras inom ramarna för svensk e-legitimation. Sen planerar vi för tiden efter ramavtalet, som jag har sagt. Vi behöver vara väldigt tydliga med vad som gäller, tror jag, just för myndigheter som vill avropa efter halvårsskiftet 2012. Så där har vi en kommunikativ insats och ett visst utredningsarbete för att säkerställa att alla är på det klara med exakt vad som gäller för den perioden där ramavtalet har gått ut. Och Stork 2.0, också en fråga som nämnden håller på att jobba vidare med just nu. Vad ska vara vår roll i Stork 2.0 om vi ska ha någon sådan roll? Några korta ord om affärsmodellen också kan jag bara säga, och jag ska inte djupdyka det, men det har vi kommit en del kritik också på just den modell som utredningen föreslog, som baserades i stort på att man skulle på e-tjänstesidan skulle man titta, eller e-tjänstleverantörssidan skulle man gå väldigt mycket på just invånarantal och antal anställda på myndigheter. Och på utvärdarsidan skulle man få betalt utifrån andel av marknaden. Då. Och här har vi väl identifierat behovet av att kanske nyansera den affärsmodellen något baserat på de synpunkter vi har fått i remissvaren. Och några grundläggande principer för en sån omtänk kring affärsmodellen skulle kunna vara då följande om man tittar i remissvaren. Att man eventuellt kan överväga om inte e-tjänstleverantörernas kostnader ska stå i relation till volymen utnyttjade tjänster, om det kan vara en bättre lösning. Det har kommit synpunkter på att det ska vara enklare att budgetera tjänsterna, vilket också är en sån här viktig fråga som vi måste försöka knäcka, hur vi ska kunna lösa det. Enkelt att förstå den här modellen, den bör inte vara för komplex. Och sen även att man kan balansera volymsvängningar mellan olika år. Så det är väl olika principer som vi tittar på. Här finns det inte ingen färdig ny affärsmodell eller liknande. Men det här är frågor som vi tittar på helt enkelt. Och från utförarnas sida att man då kanske snarare bör erhålla ersättning för levererad volym. Att man inte har en andelsmodell. Och att man eventuellt även kan differentiera den här ersättningen som utförarna ges. Men som sagt, det här är på idéstadiet fortfarande. Och här håller vi på för en tät dialog med de olika utförarna som kan tänkas bli aktuella i det här valfrihetssystemet som ska inrättas. Och även givetvis med tjänsteleverantörerna, myndigheter, kommuner och landsting och så vidare. Så att, men bara några tankar kring ungefär vad som kan vara så att säga, utgångspunkter för en sån ny modell. Det sista vi tänkte göra här är att presentera testbädden i ID 2.0. Och här tänkte jag ta Stefan till hjälp, som är en av de väldigt kompetenta människor som hjälper oss i kansliet med sådana frågor som inte alltid behärskar helt själv. Så att, varsågod Stefan. Och tack så mycket. Hörs jag också? Ja, det är fantastiskt roligt när vi inte bara pratar om saker och ting. Det är jättekul att prata om det. När det börjar hända saker och ting och vi börjar konkretisera det. Många ändlösa diskussioner vi har haft runt omkring. Vad innebär det med 1-1 och anvisningstjänster och sådana här saker? Blir mycket mer konkreta när man kan se vad det innebär i praktiken. Det som är grunden för testbädden är ju att helt enkelt att komma tillsammans som ett forum. De som jobbar med den här tekniken, för att ta som utgångspunkt det som vi har i utredningen och jobba vidare därifrån, pröva lösningar, se vad det behövs ytterligare lösningar, vad som funkar, vad som inte funkar, och sen komma fram till det som behövs rent tekniskt för att det här ska fungera alldeles strålande tillsammans. Det finns en hemsida där, den heter https://docs.id2.se, och utifrån detta hittar man all informationen, och allt det jag gör kan ni prova själva genom att gå in på den här. Här finns ett antal länkar. Vi ska hoppa rakt in i den som heter infrastruktur. Och här finns ju de gemensamma infrastrukturkomponenterna listade här som vi börjar jobba med. Och där alla som är deltagare kan tillföra sina egna i form av identity providers eller service providers eller andra saker som är viktigt att ha och testa den här infrastrukturen. Och jag tänkte visa det lite grann i live.
Jag själv då haft, eftersom jag också är involverad i ett projekt med Tillväxtverket för att verifiera utländska signaturer, och där vi hade två webbtjänster, så tänkte vi slår två flugor i en smäll och sen så implementerar vi dem som en service provider här för att testa liksom konceptet innan vi drar igång. Och då har jag två stycken e-tjänster här där man kan titta på olika typer av integrationer där. Det finns en liten bild här på den här första sidan om hur den här integrationen har gått till då. Det som vi hade från början var en webbtjänst, en Java-webbtjänst som man kunde prata med direkt från internet från början. Vi behövde stoppa in den här autentiseringsmodellen då, baserat på SAML. Vilket egentligen är fantastiskt lätt eftersom det finns så mycket olika färdiga grejer att göra. Så det som vi gjorde här var att ta en webbserver och stoppa in Shibboleth Service Provider-modul i den för att låta den ta hand om allting som har med SAML att göra. Och därifrån bara få en autentiserad användare i varje HTTP-request som går in till själva servicesystemet. Så i varje anropande efter information in i det här får jag med mig information om vem som har loggat in med en ID. Användarna här har också kontakt, eller de här systemen, med de här infrastrukturkomponenterna som framförallt är de här två. Det är Discovery-servicen, den som hjälper en att välja e-lägg. Den som hjälper användaren framförallt att välja och tala om för systemet vilken e-lägg har jag. Och sen så finns metadatan som innehåller all information som alla komponenter och deltagare behöver för att kunna prata säkert med varandra, signera och kryptera information. Och även Discovery-servicen hämtar sin information från metadata men paketerar det här. Metadata eller Discovery-servicen är både en webbsida som man kan använda men också i vårt fall en tyst feed av data som man kan använda för olika former av integration. Så att den enklaste formen att använda den lägsta integrationsnivån, det är ju att man helt enkelt som första steg går till den här Discovery-servicen för att logga in. Där jag kan titta att det finns ett antal olika. Testbädden har också en IDP med en testidentitet om man inte har en identitet någon annanstans. Om man väljer den så kommer man nu till nästa webbsida. Nu har jag tagit ett hopp från Discovery-servicen till IDPn. Och sen så gör man en inloggning här där det finns då en username V. Lindemann. Och lösenordet hemligt. Och så continue. Och sen kommer jag in i tjänsten. Och här är jag autentiserad. Och som en vanlig webbtjänst då så får den här ifrån Shibboleth-modulen i varje request för information. All den här informationen. Det är authentication context, att det här är Shibboleth-modulen som har gett mig den här informationen. Vem är det som är service provider, eller vem som är identity provider, och information om det, och vem som är user och de attributen som jag har fått med mig i samhällsbiljetten. Allting det har jag tillgång till och kan laborera med i min service provider-tjänst. Sen finns det då andra former att använda den där Discovery-servicen. Det är ju ganska bökigt om jag ska gå till först en Discovery-service och sen till någon form av IDP och sen tillbaka. Liksom det är för många, det är för rörigt för användarna. Så att nästa integrationssteg det är att glömma Discovery-services som en webbplats som jag går till. Men jag hämtar informationen. Då har jag här en select-box. Där jag har alla de här IDP:erna direkt i min inloggningssida. Hur hamnade den informationen där? Och dessutom så är den så att den kommer ihåg vad jag använde sist. Nu står det visserligen Nordnet, men den kommer inte ihåg vad jag gör på Discovery Service-tjänsten. Men om jag går in och väljer till exempel Kirei och säger login och hamnar på den inloggningssidan och går tillbaka här, så står det Kirei som förval. Hur vet då min tjänsteleverantör vad jag gjorde sist? Den vet absolut ingenting, utan det är en cookie som jag har tillsammans med den här informationstjänsten. Informationstjänsten den finns förklarad här under Discovery Data. Det finns teknisk beskrivning av den. Man kan också se hur den datan ser ut när den kommer till webben. När webbsidan frågar efter den här feeden så kommer det en mängd data. Till exempel, vad var den senaste?
jag loggade in på. Det baseras på en kaka som jag har mot den här feeden. Så den bara skickar tillbaka i form av JSON-information. Och sen talar de om för mig vilka IDP som finns just nu och vad deras display names är. Och allt det där finns ett JavaScript i min webbsida som bara förvandlar det till en selectbox på det här sättet. Och sen är det bara att välja här och gå direkt till tjänsten. Så om jag väljer Curay så gör jag en login här. Och de har ju ett sådana hållvarutoken. Jag ska försöka göra det här väldigt fort. Och så gör jag en login här och det är naturligtvis ett slurfel. Därför man ska ha en pin innan också. Det är när man ska demonstrera. Nu ska det funka. Han skjuter vid grillarna där nere. Nu gick det bra. Här heter jag Skåne Stefan. Om de tyckte jag skulle stoppa in ett O så ser jag så jag kunde klara svenska internationella tecken också. Det som är intressant nu är det att om jag loggar ut från den här tjänsten direkt och inte använder den utan går in till nästa tjänst med administratörstjänsten. Då kommer jag även i den tjänsten att stå Curay som min senaste inloggning. Det är redan förvalt. Och det är en tjänst som är en helt annan domän. Den här är domänen konki.se. För det innebär att i det här systemet som du upplagt så har man en gemensam datafeed som ger en information när man har en gemensam cookie. Det innebär att jag kan spara. Så om jag loggar in på Skatteverket och väljer en e-lägg och sen loggar in på Försäkringskassan så kan man komma ihåg vilken e-lägg jag har när jag byter olika myndigheter. Och här har jag gjort en annan form av integration. Det som jag väljer logga in så ser vi det här med single login. Jag har redan en session med Curay. Jag har redan identifierat mig till dem. Alltså gör de en ny biljett så jag även kommer in på den här tjänsten. Jag slipper legitimera mig. Skulle jag däremot välja en annan ledlägg så ser man den yttersta formen av integration. Det vill säga att man går ingen annanstans överhuvudtaget. Utan man behåller allting i inloggningssidan. Och när man väljer en annan IDP så bara kommer den upp på den här sidan utan att gå någon annanstans. Och här gör jag min inloggning. Och här har jag den i förval. Och sen får jag access och där heter jag inloggad under det namnet. Och där är fullständig integration. Allting sker bara under motorhuven. Det är väldigt enkelt för användare. Och det här är som sagt var utgångspunkten för det tekniska arbete som vi har som vi ska börja leka med. Vi ska förhoppningsvis få till oss nya service providers, nya identity providers. Prova med attributhanteringar och även sen så småningom signeringstjänst och försöka ta det här framåt även ur ett praktiskt synvinkel. Tack så mycket. Tack. Vilka här kommer vara med imorgon på KTH på testbädden? Några? Alla kände till att det var en testbädd på gång imorgon. Finns det fortfarande möjlighet att komma med ifall man inte har anmält sig? Kanske fel fråga. Jag skulle bara säga en väldigt kort sak. Det här är en anledning till varför vi håller på med det här. Den här listan då, bland annat hur många utgivare av e-lägg som finns i Europa. Och tittar jag just nu på listan över kvalificerade certifikatutgivare i Europa så är den alltså 395 stycken. Och det innebär att det krävs en hel del av den här tekniken för att få det att snurra runt i en värld. Tack. Jag antar att det finns många frågor kring e-legitimationsnämndens arbete. Eller är allt utrett och klart? Jag har en fråga där borta. Jag kan passa på att säga också bara här medan vi väntar att ska se. Kontaktuppgifter också. Vi tar ju väldigt gärna emot synpunkter från er och vi får väldigt gärna en dialog med er. Så att tveka inte att höra av er till oss. Vi är väldigt intresserade av att komma till kontakt. Eller bara säga det. Ja, kanske en liten giftig fråga, men hur är er relation till SQL idag? Vår relation till SQL är väldigt bra, skulle jag säga. Men som sagt, vi har en väldigt, väldigt tät dialog med SQL på flera olika plan. Och givetvis har det funnits vissa skiljaktigheter i vår syn på hur det här ska lösas framöver. Men jag är väldigt övertygad om att vi kan komma till någon typ av samsyn framöver oss också. Men SQL är en oerhört viktig aktör, givetvis, att ha med sig. Så att,
Du nämnde att tjänstelegitimation var väldigt dåligt belyst. I alla fall tyckte några remissinstanser det. Vad är det ni tänker göra härnäst på tjänstelegitimationsfrågan? Ja, det är kanske lite tidigt för mig att föregripa det, men så att säga, det är en av våra prioriterade frågor kan man säga, och jag tror att vi behöver bli på det klara med exakt hur det ska pusslas in i den här föreslagna infrastrukturen. Och där jobbar vi på kansliets sida med att försöka för oss själva tydliggöra de olika kopplingar som finns mellan olika aktörer och de skillnader som finns på situationen i tjänstelegitimation och så att säga medborgarlegitimation eller legitimation som man utnyttjar som enskild medborgare. Så att jag kan inte ge dig ett exakt svar på det, men vi försöker angripa den frågan och försöka se hur det kan pusslas in i den här existerande infrastrukturen och försöka belysa det på ett bättre sätt. Så det... Hej. När det gäller den här dropplisten när man kan välja sin identity provider där, hur är det tänkt att vara om det här blir jättelyckat, om man får hundratals olika identity providers i miljön? Det finns ju alla möjligheter. Det som är det kanske enklaste att göra, det är att tillhandahålla någon form av downloadable JavaScript toolkit. Därför vad du har, det är att du har en lång lista utav information och sen kan du bygga det i olika form. Du har möjlighet i den här datastrukturen att ha flera olika val. Du kan göra prioritetslista lokalt i SPN. Du kan leka med det här precis så mycket som helst. Men det som du har, det är grundinformation om vilka SPN som finns. Och så kan du bygga det, du kan sortera det, göra vad du vill. Och du kan göra med olika former av JavaScript toolkits. Nej, alltså jag tycker att det får varje SP avgöra hur de vill presentera det. Någon SP kanske vill att man ska använda någon eller ha någon som förval eller presentera dem. De här vill vi helst att du använder. Då kan man göra det. Alltså tekniken sätter inga begränsningar. Det som vi har just nu, det är en lista rakt upp och ner och sen så kan man använda den på så många olika sätt. Jag har en fråga angående enkelheten att använda det här för äldre som man nu kanske siktar in sig på. Vad gör ni på det området? Ja, det är också en väldigt viktig fråga och givetvis sådana här tillgänglighetsaspekter och användbarhetsaspekter. Och det här blir ju en viktig komponent i det regelverk som vi sätter upp också. De krav vi ställer på de utvärdare som ska finnas med i svensk legitimation, i infrastrukturen för svensk legitimation. Så att säga... Ur vårt perspektiv så är det en otroligt viktig fråga just om kravställning. Va? Så att det är från det perspektivet som vi tacklar den frågan. Och här får vi också en dialog med olika företrädare för Anledningen jag frågar var att jag har ju mor som är 80 år då, och jag har ju utbildat henne så att hon kan använda det nuvarande. Det här verkar ju inte enklare, det verkar ju svårare. Alltså vad gör man på området för att förenkla användningen för de som inte är så datorvana? De inte får tillgång till de här tjänsterna. Jag tror inte man ska lura sig utav att jag visade så många olika integrationsalternativ. Det man gör idag är att man väljer vilken e-lägg. Och man loggar in med e-läggen och så kommer man åt tjänsten. Och det är precis samma steg i den yttersta formen av integration här. Du väljer din e-lägg, du loggar in med din e-lägg som du är van med och du kommer åt tjänsten. Så det är samma steg. Ja, också att den här valfrihetssystemlösningen innebär ju också att det öppnas upp en möjlighet för andra aktörer att ta sig in på den här marknaden och kanske erbjuda den här typen av kanske förenklade e-legitimationer eller liknande. Va? Så att möjligheterna med valfrihetssystemet är att fler aktörer kan komma in och fler aktörer kan vara utfärdare av e-legitimationer. Och som sagt, vi har en viktig roll där som kravställare av vilken grundnivå måste alla uppfylla i form av tillgänglighet och användbarhet för att få kalla sig, för att vara med i den här infrastrukturen. Men givetvis, det finns frågor kvar att lösa där just hur man når de här grupperna av människor som kanske aldrig har svårast att till den här typen av tjänster. Och jag kan inte säga mer just nu än att vi har den frågan på vår agenda också och vi jobbar vidare med den i samverkan med de här olika särskilt intresseorganisationerna. Jag frågar där, hur ser planen ut för att liksom informera om detta, alltså ut bland kommuner och runt om i Sverige och andra myndigheter liksom? För jag tror många har ju inte orkat plöja igenom den här rapporten, utan, och det är ju kanske lite raketforskning där, och alltså hur ska man göra någon form av roadshow eller vad är tanken liksom?
Ja, nej, precis. Och jag menar, vi ser ju också att kommunikation är otroligt viktig här för att försöka nå ut med vad det här är för någonting och hur man framöver ansluter sig till den här infrastrukturen. Vi har inte riktigt kommit dit än, kan jag säga. Det är en startsträcka, som sagt, det är en nybildad myndighet. Och vi börjar försöka få grepp om det här själva först innan vi börjar kommunicera ut det helt och hållet till enskilda e-tjänstleverantörer och utfärdare och medborgare. Men man kan säga att vi har ju fått... I och med att vi har skjutit på den här tidsplanen för införandet från och med halvårsskiftet 2012 till halvårsskiftet 2013 så har vi fått lite mer tid på oss att försöka jobba med de här mer kommunikativa elementen också. Men jag håller med dig, jag ser det som en extremt viktig del av vår verksamhet att försöka jobba med just kommunikationen utåt. Och det kommer vi göra. Ja, tiden går. Har vi någon sista fråga? En sista fråga. Om cirka 3 månader ska vi börja skicka samhällsbiljetten till apoteket. Vem är det som ska hjälpa oss att certifiera den här IDP som ska ta fram de här biljetten? Förlåt, vem var vi? Stockholms landsting. Ska jag? Ja. Det måste hanteras inom det problemområde som handlar om tillitsramverk. Det vill säga att det finns regler som alla förstår och godkänner. Att det finns ett sätt att godkänna sig mot de reglerna. Och att det sedan finns en acceptansprocess så att man deklarerar med vilken trovärdighetsnivå som man har framställt och identifierat den här individen. Men det är inbyggt i tekniken, men vi behöver diskutera förklart hur ramverket ska se ut, exakt hur reglerna ska vara. Och där kan man väl säga att... Alltså, så här... När vi gör det inom de här 3 månader som återstår just nu? Ja, 3 månader tar det ju inte tills den här infrastrukturen vi ju pratar om nu är färdig och i drift. Utan det tar ju längre tid. Vår tidsplan är längre än så. Precis, och som jag sa, det är liksom, när den här infrastrukturen väl finns på plats så finns ju nämnden där som en part, som ägare av infrastrukturen. Och då ligger det givetvis delvis på vårt ansvar. Men även så gäller det som Stefan säger, att man har väldigt tydliga regler för det här i det regelverk som vi sätter upp för den här infrastrukturen. Men just vad gäller inom den närmsta 3 månadersperioden så är det i alla fall inte vi som kommer hjälpa till med den certifieringen, vi säger så, från elinformationsnämndens sida. Okej, tack Nils och Stefan. Tack så mycket.